Det innebär att jag har inga ansvar för vad som hände under andra världskriget i Tyskland. Jag är personligen antisemit, en starkt övertygad så. Men frukten av det som hände under Hitlers tid i Tyskland, det var någonting för det landet. Det är ju ingenting som... Det är inte att vi ska sitta dåligt samvete för idag. Det är någonting som jag tycker personligen är väldigt upprörande idag. Mm. Att svenska barn får lära sig samvete till judarna. Mm. För det som hände i Tyskland. Jag menar, vad har de med det att göra? Hur kom du i kontakt med nationalsocialismen? Jag började läsa om det. Hittade du en bok? Gick du på en bok? Eller var nej, men det var... På mig har väl den här, vad ska man säga, propagandan i skolan haft motsatt effekt. Det du hör ifrån skolan, det kan, man tänker ibland, alltså, kan allt det här stämma? Mm. Kan allt det här, som jag sa innan, kan, hur gammal var du när kan du... ett halvt folkslag ha fel? Hur gammal var du då när du frågade det? 15-16 år. Då gick du i skolan? Ja, första gången som jag började liksom begrunda det då. Och då tänkte jag, kan ett helt halvt folkslag ha fel, trots de motsättningar de hade, de svårigheter de hade, så har de ändå resit upp från bara scratch, ingenting. De var bespottade hånar till det att de var... Vilka? Tyskarna, NSDAP. Ja. Tills det att de var ett ledande. Men vad är det i nazismen, vad är det den historiska nazismen som attraherar dig? Vad är det som gör att ni tänker... Ja, det är ju det att du är en homogen folkstam som strävar framåt för ditt folk. För ditt samhälle. Det kan man ju tänka utan att bli nationalsocialist. Att man vill bo i sitt eget land. Eller man vill bo med sin folkgrupp. Jo, det finns ju andra attribut i nationalsocialism. Det finns ju inga andra som står för det. Inga andra ideologier står ju för det. Alla har ju blivit liberala idag. Alla förespråkar mångkulturalism. Mm. Och rasblandning. Varför ska alla svenskar vara i Sverige eller alla... Alla och alla, men det är frågan om att vara där man har hemma, va? Det har du själv sagt men, i manuset här. Så har du sagt att familjen man Bonniers, man jag känner bättre. Familjen Bonniers jättebra. De har bott här sedan 1700-talet och de har bidragit väldigt mycket till den svenska försörjningen. Mats, det är sant. Alltså, jag menar det finns inte alls... Det går inte att sortera ut människor och säga, ni är inte svensk, ni är sån och sån och sån. De har skapat sina liv. Det är ett problem som var från början. Nu får man ju börja göra någonting åt det från denna punkten, eller hur? Det går inte. Ja, det måste gå. Det finns ingen anledning som jag ser. Och våra traditioner, blir inte de snarare mer levande och inspirerade av att det finns andra kulturer här? Det får väl inte ha. Vi plötsligt upptäcker vi dem på nytt på grund av att vi ser att andra människor bevarar sina traditioner. Men det går liksom inte att leta sig tillbaka till någon källa och säga, där står en tysk, där står en svensk. Det har alltid varit ett sånt utbyte. Men jag får fråga dig en sak. Från stenålder, järnålder, vikingaålder så har det varit ett... Alla har legat med alla. Om vi nu ska hålla om detta då. Det ser jag inom teater, litteratur, politik. Vi influeras hela tiden av... Jag vill att Mats ska få fråga dig. Nej, jag säger ingenting. Jo, säg Mats. Nej, jag skiter i det. Jag vill gärna att Mats... Blankt, jag skiter i det. Säg det är nu. Bra. Acceptera det eller så kan jag gå härifrån. Men du ska inte gå härifrån. Men vad är nationalsocialist för dig? En övermänniska. Ja, det är en blandning av en falsk idyll. Vissa saker ska vara väldigt bestämda, beslutna, villa, kvarter, samtidigt som andra ska ut ur samhället. Andra hör inte dit. Vilka är de andra? Som du säger, judar eller andra folkslag. Hör de hit då? Va? De hör ju inte hit i det landet. De hör inte hemma i vår homogena folkgrupp. De har funnits i Europa, i Sverige, i England, i Tyskland. Alltid varit hatade. Ja. Alltid varit hatade. Och man vet att man alltid hotar, blir förföljd, nästa dag kan kastas ut. Man lär sig vissa saker. Man blir läkare. Man blir skräddare. Man blir tidningsman. Man blir allt det som gör att man överlever. Så det är i så fall motståndet som har tvingat fram det inflytande, så att säga. Man vet att det kommer alltid behövas skor. Det kommer alltid behövas medicin. Varför blir då de här judarna utsatta för förtrycket? Jag har känsla att vi har ett behov av att förlägga saker som vi inte tycker så mycket om hos oss själva. Rädsla, fobier, skräck för vissa saker. Allt från homofobi till allt möjligt har vi ett behov av att ta ur oss och lägga hos andra människor. Men jag är ju personligen antisemit. Jag anser att judarna är ett främmande element som inte ska finnas i vårt land. För de bryter ner vår kultur och gemenskap på alla håll. De suger bara ut oss. Men hur de löser det problemet på 30-40-talet i Tyskland, det är ju deras sak.
Vi skulle naturligtvis inte börja upprätta gaskammare och sånt. Vi skulle ju skicka tillbaka dem till de områden de hör hemma. Vad det nu är om vi får makten. Ja, de får gärna leva sin kultur, men inte här. Varför ska de leva här? Får jag fråga dig en sak? Man talar ju så vitt och brett om det goda med ett mångkulturellt samhälle. Inte sant? Men kan du då säga mig, vad är det som är så dåligt med ett homogent samhälle? Vad är det som är så dåligt med ett homogent samhälle? Ja, för det första tror jag det är omöjligt. Jag tror inte det går att stänga sig från. Det blir Albanien då, eller det blir Kina som sämst. Ja, men du. Det är homogena länder. Och sen ja, måste men, de till slut vad är ett land som är homogent? Som är... Jag är rädd för att man stöter ut det som man tycker är svagare, som är livsodugligt, som har andra intressen. Ja, men visst är det jag det. Måste fråga, vad är det för fel? Så är inte jag. Vad är det? Inte jag. Nej, jag men nu är det frågan om vad är det som är så fel att se det starka hos folk? Vad är det för fel att tycka att det starka är bra? Vad är det för fel att tycka att det starka utmärker sig över det svaga? Vi måste ta hand om det svaga, vi måste skydda det. Ja, men det är klart. Alltså, när folk blir äldre... Tror du inte på det, man? Jag måste säga så att jag tycker att det starka måste givetvis leda de svaga. Mm. Ibland är det de svaga som leder de starka. Och det är som är sinnessjukt. Det är det som jag tror att vi behöver alla sidorna för att skapa ett folk eller en värld. Va? Jag tror att det är väldigt viktigt att ta vara på det judiska, att skydda det. Jag tror det är väldigt viktigt att ta vara på... Det svaga hos men behöver vi göra människor. Det nu? Vi har alla de har ju en egen nation. Vi har alla tillstånd när vi är svaga, när vi inte orkar, när vi behöver. Alla har vi. Jag vill bara säga att mitt liv hade inte samma värde innan jag blev nationalsocialist. Som jag sa, jag tror kanske inte att det kommer segra inom de närmaste åren. Ja, eller alls. Men jag anser att man är en lyckligare, en riktigare människa om man ger sitt liv för det man tror på. Oavsett om det segrar eller dör. Annars lever man ju en lögn. Men varför nationalsocialism? Det är därför att det är en strävande ideologi. En strävande ideologi för ditt folk, för mina efterkommande. Men hur ser ni på demokratin då? För att som jag uppfattar en nationalsocialistisk stat så finns det en makt, ett parti. Det är en partistat. Hur ser ni på demokratin? Demokratin har visat sig att den fungerar inte särskilt bra. Är det demokrati att förbjuda vissa yttringar i ett samhälle? Nej, och det är en central fråga för demokratin hur man behandlar, hur man ser på yttrandefrihet för nationalsocialister. Och det är ju en central fråga. Demokratin är inte fullkomlig, den är inte perfekt. Den är en process, den är en strävan mot någonting som vi aldrig kommer att nå. Jag tycker dock den är den bästa. Ja, men vänta lite. Det andra är, man får lov att säga jag vill avskaffa demokratin. Man får lov att säga. Man får inte lov att använda vissa metoder. Nej, brottslighet. Förföljelser, våld, brottslighet. Man får lov att säga det. Ni kan säga... Växjö torg eller i Skövde torg imorgon att jag tycker inte om demokratin, jag vill avskaffa demokratin. Det kan du sitta och säga. Man får inte resa sig upp och säga det och det har inte funnits. De och de ska döda. De och de ska... Varför inte det? Vem ger dig rätten att förbjuda mig det? I Sverige är det så. Man måste ta hänsyn till andra grupper också. Men ska det ske på bekostnad av min rätt att uttrycka vad jag tycker och tänker? Ska de då få sitta... Och säga att de avskyr mig på grund av att jag tror på en sak. Ska de få sitta och dra lögner som att vi gjorde tvål av dem i koncentrationslägerna? Vi vill bara ha en ren värld. Jag vill göra världen ren igen och beboelig, om det nu går. För att vi vill upprätta och bevara vår homogenitet, det är vad vi vill. För att vi anser att det är nödvändigt om mänskligheten ska överleva. Pånyttfödelse vill jag ha för mitt folk. Och där är jag en bonde som måste offras. Så enkelt är det. Jag väljer att offra mig själv. Jag vill gärna ha barn. Jag vill gärna ha en fru och barn kanske. Jag kanske vill känna kärlek någon gång. Men jag kan inte göra det i det här förbannade samhället. Det äter upp mig inifrån det här samhället. Så äckligt är det. Jag går ut på stan och mår förbannat illa. Vad är det som är äckligt? Säg nu. För det första har du misären. Det ligger tiggare överallt. Och det är dekadens och det är rasblandning. Och det är en sån jädra kultur idag i svenska samhället som får mig till att spy. Mm. De visar upp bilder på nakna pojkar på ett historiskt museum och kallar det för konst. Normerna vi ger våra barn är att det är helt okej att våldta någon, för det får du 2-3 år för. Jag tycker pedofili och våldtäkt och sånt där, det är någonting som är så skamligt för mig så jag mår illa när jag pratar om det. Ja, men... Är det inte förbannat vidrigt att fördärva ett barns liv? Absolut. Från det att han är 5 år? Det är väl alla ur det? Nej! Jag håller helt med dig. Du får ju ett längre straff om du går in på banken och tar deras pengar. Värdesätter de då det här lilla barnets liv sämre än pengar? Det är ju sinnessjukt. Det här lilla barnet, vad har han gjort för något? Jo, men är svaret på det fortfarande samma fråga? Är det nationalsocialism?
Men jag vill backa lite. Jag tycker väldigt mycket om Sverige. Men jag känner inte att jag först och främst älskar Sverige för att det är en nation. För att det finns vissa gränser för att det bara bor svenskar där. Utan jag älskar vårt land, vårt landskap, vårt språk. Jag föraktar hela svenska folket snart om det här fortsätter, kan jag tala om. Ja. Hela jävla folket kan dra åt helvete. Jag hoppas att det blir en stor neutronbomb som förintar hela helvete. Kan man vara så jävla nej! Du har valt att arbeta med autentiska fångar i den här pjäsen 7-3. Men i rollen som regissör och skådespelsförfattare så har du valt en professionell skådespelare, nämligen Reine Brynolfsson. Varför gör inte Lars Norén den rollen så att det blir liksom rakt igenom autentiskt? Jo, varför jag inte gör det är för att jag inte har den Reine Brynolfsson som är en otroligt skicklig skådespelares energi och förmåga att som en motor få igång hela spelet. Hade det varit en sämre skådespelare så hade det blivit helt omöjligt. Men han hade den kvaliteten. Och sen har jag som idé att blanda amatörer och professionella. Det gjorde jag också i personkrets. Och det är något som jag vill gå vidare med. Att blanda, att få, dels för att ge teatern till människor. Att ge dem den upplevelsen. Och sen att från amatörerna, från fångarnas blickar som är så, som så att säga inte har så många val. De kan inte som en skådespelare välja. De reagerar mycket, mycket med ett mindre urval helt enkelt. Aha. Det är det här mötet mellan deras verklighet och skådespelarens skicklighet och teknik som gör det spännande och gör det intressant. Men, och det vill jag gå vidare med. Alltså, jag kan säga några saker, några tankar som jag hade då när jag jobbade. För 5 år sedan, ja. När jag jobbade med det, att den uppmärksamhet som vi gav dem. De här fångarna på Tidaholmsfängelset. Jag gav arbetet. Jag klargjorde väldigt tydligt att det var ett arbete och att det fanns att det var målet att göra en produktion, att göra en konstnärlig produktion. Men jag hade inget hopp. Jag hade inget hopp om att teatern skulle på något sätt förbättra eller förändra eller påverka. Det var människor som satt inne för väldigt grova brott och hade väldigt långa straff. Och några var på väg ut. Och den uppmärksamhet som vi gav, jag upplevde att det fanns något positivt. Att det var en god narcissism och inte bara en dålig uppmärksamhet. Utan att det fanns, kanske skulle ett frö finnas av att man kunde lösa problem på ett annat sätt. Man kunde se på sin historia eller se på samhället på ett annat sätt. Du såg det inte som ett rehabiliteringsprojekt? Absolut inte. Att jag ska nu göra de här mer accepterade i samhället? Absolut. Men gjorde de inte själva det då? Alltså jag hade känslan under arbetet att det var en befrielse för dem att få prata om sig själva. Mm. Alltså det är ju så mycket roller i ett fängelse. Man får inte vara svag. Det är massa saker. Det fanns en massa avtal vi hade. Att jag vill inte veta någonting som inte alla får veta. Jag vill inte bli någon tyst gisslan för något förtroende. Utan det var för mig helt öppet. Allt skulle sägas inför alla och så vidare. Så det fanns en massa avtal. Och ett annat avtal att det får inte pågå någon som helst nazistisk verksamhet under det här projektet. För då lägger vi ner. Menar du när de var ute och spelade i Sverige? Nej, jag har överhuvudtaget. Under hela den här tiden fick det inte finnas. Att det skulle komma andra nazister? Inga nazistiska möten under permissioner och så vidare. Men det var ju människor som höll på att lämna fängelse. Mm. Jag litar naturligtvis på fångvårdens, kriminalvårdens bedömning av projektet. Ja, vilken status fångarna har. Mm. Och de var ju fria. Mm. Men alla föreställningar om att jag på något sätt skulle tro att teatern har en sån omedelbar verkan så att man blir en god samhällsmedborgare av att repetera en text som man själv säger, det trodde jag absolut inte på. Det fanns inte heller för mig någon som helst längtan efter att komma i kontakt med verklighet. Jag tror Jerzy Sarnecki skrev att många konstnärer har den drömmen om att eller har någon sorts fascination av våldet eller av det kriminella, att det skulle ligga nära
konstnärskap och förbrytelse ligger nära varandra. Mm. Jag vill bara påminna mig om att de första som gick in i nazistisk, som blev nazistmedlemmar under 30-talet var sociologer, läkare, präster. Mm. Och många konstnärer och författare fick lämna landet, fick fly från våldet eller gick in i inre tystnad. Så att det... Vad du ville göra var helt enkelt att göra en bra teaterföreställning. Det var ditt syfte med det här. Att använda teatern för att berätta om samhället. Ja. Det var vad jag ville göra. För att få av fångarna ett språk för detta och att låta teaterns språk få dem att... Det finns i... eventuellt ja. Tänka på ett annat sätt. Mm. Det finns i den här dokumentärfilmen om repetitionen av 7-3 så finns det ett avsnitt där regissören, som ju bär mycket starka drag av Lars Norén, spelas av René Brynolfsson, som berättar om sig själv. Vi ska titta på det avsnittet. Jag kanske inte längre är ute efter någon stor sanning eller inser att det som är det han vill ha, det är det viktiga. Och det kan ligga i skitsak. Det viktiga, det... Jag behöver inte vara sanning. Nej, just det. Förr eller senare så talar man alltid om det viktigaste. Hur litet det än är, utan även om man inte märker det. Jag är bara intresserad av det viktigaste, vilken skitsak det är. Men det viktigaste kanske inte behöver vara sanningen. Jag bara, det är inte en lögn. Lögnen kan ju vara det där gruskornet som pärlan bildas kring. Du vill se det där kornet? Ja. Jag lovar att jag skulle berätta något om mitt liv och jag ska göra det nu. Jag är gift, har två barn. Två döttrar med olika kvinnor. Den äldsta ska fylla... Ja, hon är redan 27 och den yngsta ska fylla 20 just. Jag skulle gärna ha fler barn. Jag skulle gärna ha fler barn innan det är för sent. Jag hade en ganska trist barndom, men den befordrade i alla fall min fantasi. Jag är mycket lik Mats. Jag känner igen mig mycket i Mats, hans sätt att vara när jag var yngre. Jag var fruktansvärt aktiv, kunde aldrig vara stilla. Jag hade en enorm vilja och styrka och snabbhet och böjde mig inte heller för något, inte någon. Men för det mesta så gick det ju bara ut över mig själv. Jag brukar straffa min mamma om jag tyckte att hon hade behandlat mig illa genom att vägra att prata med henne. Satte henne i kloster. Kunde låsa in mig, vägra äta. Fast ingen märkte det. Straffa henne ur kroppen. Upphöra att finnas till. Men vi är ju alla lika, eller hur? Och likhet tar sig olika uttryck bara. Jag minns att en gång så körde jag på min moped rakt in i en vägg. Jag vet inte varför. Jag är rädd för våldsamheten inom mig. Därför så kan jag gå till överdrift åt andra hållet. Min far var alkoholist. Jag älskar honom, föraktar honom.